Ja, Erik, du kvitterade på Värnamo, men det blir inga fler mål. Hur känner du nu efter matchen? Ja, det är tråkigt såklart, absolut. Det spelar ingen roll om man gör mål. Jag tycker vi ska vinna den här matchen. Vi har så många lägen i andra halvlek. De får man utvisad. Och ja, vad ska man göra? Sådär. Det såg lite krampaktigt ut i första halvlek från er sida spelet. Vad var det som inte riktigt flöt? Nej, vi får inte igång passningsspelet helt enkelt. Mattan är lite sträm, det går inte att gnälla på. Utan, vad ska jag säga? Jag vet inte varför det blir så. Det är premiär, mycket folk. Nej, men första halvlek är inte så dåligt. Jag menar, vi ska försöka hitta ytorna bakom deras ytterbackar. Jag tycker vi gör det ändå ganska bra. Men det är det där sista slutet och vi måste vara mer noggrann i det där lilla, som vi brukar säga. Du, Bayerns första målskytt för året. Du får berätta om målet såklart. Ja, det är en fantastisk hörna av Kennedy, så det är bara att gå upp och sätta dit pannan. Och det är exakt vad jag gör. Jävligt skönt måste jag säga. Och du kommer till ett par lägen eller halvlägen också i andra. Du hade fläkt i offensiven idag. Ja, absolut. Speciellt när de får en man utvisad. Då kan vi trycka upp med båda ytterbackarna utan problem. Och jag tycker både jag och Timmy Sela kommer upp bra, är bra involverade, har bra inlägg och vi är inne i boxen och vi skapar farligheter, absolut, det gör vi. Det är bra. Nu har ni inlett serien med två oavgjorda. Vad känner du inför det? Ja, det är klart vi vill vinna, men vi har inte förlorat än heller. Så att det är ett tecken på att vi är starka fortfarande och att vi måste bara fortsätta liksom jobba på små detaljer och börja göra mål helt enkelt. Örebro nästa gång här hemma. Tuffare match eller vad kan vi vänta oss av den? Ja, det tror jag väl. De är väl högt tippade också, eller hur? Så att, ja, nej, men det kommer bli en rolig match. Jag menar, det är alltid roligt att möta ett topplag så här tidigt in på. Jag menar, mattan är blir ju bara bättre om en vecka. Och som sagt, börjar målen trilla dit så kommer det här bli jättebra, kan jag lova.